Prog karmhylsa är en karmförankring som går utmärkt att jobba med oavsett i vilket material karmen ska monteras i. Karmhylsan är tillverkad av zink och finns i två längder, 28 och 38 mm. 28 mm hylsan används vid montage av lättare fönster och dörrar. 38 mm hylsan används vid montage av tyngre ytterdörrar samt större fönster och glaspartier. Induprog karmhylsa används till montering av fönster och dörrkarmar gjorda av trä, aluminium och stål i väggar av trä, betong, tegel, lättklinker och lättbetong. Karmhylsan ger ett helt justerbart montage. Sätt in ett Induprog monteringsverktyg i skruvdragaren. Skruva in alla karmhylsor från karmens utsida. Välj hylslängd beroende av karmtjocklek. Ställ in karmen i öppningen. Justera karmen så att karmens underkant hamnar i våg. Skruva ut de understa karmhylsorna på respektive sida så de spänner mot vägg. Skruva ut en av de övre hylsorna samtidigt som du kontrollerar karmens lod. Skruva ut den översta hylsan på motsatt sida så att den hamnar i spänn mot vägg. När samtliga hylsor är utskruvade ska karmen kontrolleras att den står i lod. Skruva fast samtliga hylsor med den skruv som är bäst lämpad för husväggens material. Slutför montage genom att trycka in täcklock i alla hål.